Stålsen direkt från där vidare läcket mot Otto Rosengren. Sitter skön yta för Rosengren också. Det var en löpning av Fenger. Centrala delarna finns Alexander Johansson. Här Rosengren, hur långt kommer han? Det är vad Mjällby kan svara med då. Här är Johansson som får in den. Rosengren i stolpen! Får han in straffråd. Här är Rosengren istället. Och det är Rygård och på frisparken nästa. I det läget Rosengren försöker plocka. Öster stängde den passningsvägen. Väl tajmad passning, helt okej för Korsan. Sen är det Rosengren som sätter fart, har både Fänge till vänster och Alexander Johansson till höger. Här kommer bollen för Alexander Johansson. Vad väljer han? Han väljer avslut med vänster. Han får inte riktigt se att Gustafsson täcker upp. Frisback. Ja, bra utav Rosengren. Tillbaka på stål.